som nevnte at, at komme til bånds i sånne kapitlene, det har vi ikke gjort etter en leg. Snakker vi Podl. Han sier at han fløver fra en som var ferdig gjennom Rombra. Vi hadde han sett at det var 200 år trus taler. Det er nesten en taler på hvert vers. Så at, ja, ordentlig gjennom gang at det har vi ikke etter en leg. Men hvordan, hvis de kunne få smadjen, men för att halta jödiska mamma för någon år så gärna att ta med sig tygen att Bibeln skriva. Det är platt att få en att tugga samman och kanske att titta så att inte blir förhör och krossa den upp under gåman. Så hon la under gåman i häppan och spärkligen släppte jag sin smatchen. Så att batten skulle vänja sig vid enda mäten. Och jag hoppas att det är bättre än en gåma tugga som är klunt upp under gåman. Jag tycker att jag läser den nästa finna att det här var det för ägget heter Israel. Det är inte enstaklingar att det snurr sig om. Det är tjoen. Levden av tjoen. Atter och atter och atter och atter levden. Och ena för att träd vill ta levden. Det här var så syster finna att det här var levden. Att det här var det ödel. Så ja, Israel har en härlig framtid. Och så ser det här bort ut för tiden. Så kommer det ett annat som Eisne har ett till dem. Öyla grubbling, grubbland, det är Rombra 9-20-24. Ja, men kvör är två människor och svära god i att och ska allt här som görs där, säger vi han och gör det här. Kvör gör det till mig så? Eller har vi lärt kära smyren, inte valt att lära någon, så han ur samma dag kan göra ett öyla till äro, ett annat till vannäro. Men om nu god tog att han ville visa vreje sina och kunngöra mått sin, tog i stören langmåget tolte vreje ulydene som till reja vår undergang, så han eisen kunde kunngöra dörda rygdom sin av misskunnar ulydene som han framman undan hej gjort till reja till dörd. Och att vara slug kallar han ögon vi icke bärt av jödena. Men eisen heidningarna, han siva nära fram till andra, men till jöden är huvudsävn här. Og det er samme leirklomperen, jeg sier bare etter til Jeremias, det er samme leirklomperen, det er ikke en annen leirklomper, et annet serkjene, en annen egen leirklomper, det er samme leirklomperen som han har rett til, og det tar seg om tjoen, ikke en segren. Jeg kører en til å gjøre noe godt uillad vi, og et til å gjøre et verre uillad vi. Han har retten til det. Vi kan inte se om att det här. Och att det är ojlöd som han brukar, alltså mynden här, som han brukar till att fullföra verksamhet. Ojlöd, man kör det här oj som han är bruk för det, är berättad vad vi gör. Och det är det här som han sibbar till det. Att det är ojlöd, när han lär klumpar den, kunde byta sönder i helt. Eller i partar. Och det har vi satt fjärd till er fjölden och levden, fjölden och levden. Samma klumparen. Bortsett ur här på en akka som tar i ikoner och gör rubbrej. När gör det här surdaj till rubbrej. Det tar en klump bortsett ur och går i man här på. Och han gör det samma här på. Att fjölden, den ena klumpen, den större klumparen, fjölden, inte enstaklingren. Bortsett ur sådana klumpen någon. Han väljer att färra modegod och syrjas modegod. Hin, han bara just levden, han kan säga mindre klumparen. Ullad till äro och levannar och sannolikt har vi hittat sig efter ödelnäsen som det sippar till. Ödelnäsen tillfällen om på parterna som Jakob och Esav och fjölden och levden och Baals profeter och de som fyllde vid Taimon och de som fyllde vid Elias till 2000. Allt är värre på hand om att han är. Men det är samma folk. Det är samma folk att bara i hans parterna kommer. Och det är värre samma folk ända ligen i att den ena parteren fagnar herran. Så nu är han tossa om att det här och og Israel kan skal også som så, ja, så nytter han ikke, men så er det ångan versens tydning av er i familie ved Abraham. Nei, passer. Ångan tydning av er i familie ved Jakob, og i plett. Ångan tydning av er i familie ved Jakob, ja, passer. Du må fære vujer, vujer, vujer.
Det blir vi og vi og vi og vi til det kommer til det at en lille bolker tegger en avgjør. Og det er det som man får komme inn av nå, neste versen. Og det er alltid så gledelig at her er andre, og i sånne vurs til om det finnes versen inne av. Det er etter at han har vår, kan man säga, rikt løper han undan Israel, så Israel er to i bukta. Nå sier han, men hikker, nu skal jeg fortelle deg om. Hetta og hetta alene er eneste møvelige til å kunne takne god. Derfor han har kommet inn av nå. Og så Paulus som mestalian alltid ger til ikkje berre eit lyd i år og eit anna dømi her, men han tekur eit fyri og anna ettur dømi og nevner kvæd og ger allan tydning til allan munnen. Vi fyrir at det ikkje bare det. Hvordan kan så Israel vinna rettvise? Fra 1930 til 2016. Ja, det skal ta en stund til å lese det. Jeg skal lese det kjøtt. Hvad skulle vi nu sige? At hedningene ikke søgte at rettvise vunner rettvise, men det var rettvisene av trygg. Men Israel som søgte at rettvise lov nådde ikke fram til slike lov. Hvor? Så det søgte han ikke av trygg, men av verken. Det er fullt om snavesteinen. Som skriver er, jeg legger seg om snavestein og klett som er til fadl. Han tror han skal ikke være skammer. Brøver, hjertens ikke mot og bøn mot det gode for timen er, Taimon, at jødene, er at hei skulle være frelst. Så jeg gjør at han vittnesbord at hei av ugenskap for gode, men ikke for kjile. De kjenner ikke rettvise gods, og røyne få i lesene egne rettvise. Så jeg har at hei ikke bort seg under rettvise gods. Ikke bort seg, det er ikke vilje. Så Kristus er en del lovere enn hverjen til rettvise som tror. Moses skriver jo om rettvisene av lovene til mennesker som heter Gjer skal leve av tog. Men rettvisene er at trygg sier så, si ikke hjertet til noen hver skal fære opp til himmel. Så det er for Kristus nye. Eller hver skal fære nye avgrunden, det er for Kristus og for en deg. Hva sier hun ta? Året er nær i munnen til hjertet til noen. Det er året om trønnen til det som vi prater. Så om du i munnen hjertet av Jesus som Herre og tror til hjertet av god resten og for en deg, så skal du være frelst. Då vi hjärtan och tror han till rättvise och vi munnen och göttar han till frälse. Skriften säger ju, ången tror han ska vara till skammar. Ången munnen är göda och grekka. Nu säger han det. Ja, jag är sin göda när det kommer under det här som är nu förklarat dig. Hinsämme är ju herre aldrig och nödryka för ödel till som kalla av han. Då kvart han kallar han den här han ska vara frälse. Hur så skulle det nu kalla att han inte kommer till tryggva? Hvordan skulle det tryggva at han det ikke har hørt om? Hvordan skulle det høyre at han anker som predikar? Og hvordan skulle det predik at han tar senter? Som skriver er, hvordan ikke styr er ikke fødet herre og bærer frem gåan båtskap? Men ikke ødvar evangelien løyen. Isaiah sier jo, herre, hver tro er du som han hører til frågan? Så kommer det at tryggvinn er du som predikar verer, og det som predikar verer kommer vi året Kristus er. Hvert år kommer atter och atter fram här på. Kvart ser känner att det som jag läs. Det är ett år och i miskom bändingen, men det är samma tydning. Det är året trygg. Okej, jag skriver det nio här. Nu är det avtrygg, tvejtrygg, avtrygg, trojtrygg, trojr, fyra, trojr. 6 avtrygg, 8 trunna, 9 trust, 10 trur, 11 trur, 14 trygg, 14 tryggva, 16 true, 16 tryggva. Vad är det? Han gett, han kunde sätta ena fjärna, men han gett hur snäggva fjärna det är. Så snäggva fjärna kom att gå till Ursäs folk. Jag spolerar det här som tid satsar på hans. Nu är det inte, nu ligger det självflöd här. Men ligger det som jötan, det som hedningan är. Det som hedningan är finko att han kunde komma till god. Det är tid eisen. Och det är trygg. Begge 1, 2, 3, 4, 5, 6, 13. 13 färgnar. Så att han inte ska misskilja det. Mitt i sin kapitel någon. Som alltid kommer fram till att förklara för sig det andra. Det är omgöda folket. Det är unga vön, han är tidigt allt hopp för att han, allt som det satsar på är tidigt väck.
Och nu sätter han fram till enaste som är tämt och bjärtsing. Och det har någon gjort i Rombrown från första kapitlet och fram till här nu. Men allt jag gör att han är två hyltor på allt det som det är. Så säger han vidare. Ja, faktiskt är ången ånor lösning, jag tycker. Timo färra som och laj som hejtningarna. Trygg för allt. Hev du fullt allt av god eller hev du fullt allt av Uysache eller Abrahme eller Ankenör. Kvar är allt tutt. Jag har själv tagit till själv. Jag har sett striker i mitten ödlas jag tror åren jag har på en fyrdje att minna mig åter att ta gälter bära om trygg och inte annat. Och inte annat. Och utväljning av Uysache eller Jakob och allt det här. Nej, inte. Det är bara så för sig som god gör det för att genomföra Atlantsvinna här och gör. Men när det stickas kämmer så är det här enaste som kan bjärga sig. Äntligen av Nudjo och tydjande kapitel, alla tydjande kapitel. Men akkurat som han lägger fyra i Nudjo kapitlet om Ursäkts folk, Götan, så att i tydjande kapitlet bröver hjärtans inske mot och bönmån till god för Taimon, Götan. Att det ska bli frälst där. Och så att i ädlanda, jag spyrir nu hävda god vräga folksut, men jag än så, eisen är ju ursres med avor. Göte. Visst är det ena farver som hoskar sig till Götan. Måla, alltså en genomsiktiga farver, måla sig kapitlarna vid tog liten. Det hade er om Göta. Nu kan det heta virka så ivigt vi vill rätt som det är ordentligt, men tid som alla för att läsa vi är ganska böcker och då sätter mannen som lärare Rombrave minnes till ett kapitlan snyggas om Göta. Ta gång och råknas inte upp. Visst inte gör det här så blir det där till Bej Tjeklo Flödjo. Och så vi vet att det är trygg kvinn kommer att tusen prädikar. Åren har prädikast. Och inte annan. Bär för göden och för hädning. Ena som möjligt. Det här blir prädika. Och så får tryggvinn igång. Så ändå lite spurningen här. Men vad så? Så är det allt inte. Att vara göd. Så han säger så. Det spyrer ni. Hur gott har god fräga folk så ut? Det är så hopplöst att inte alls ni som tar helt på Jospor. Nej. Det är inte fullkomligt utstånd. De eisen i tojene som nu är samkommande tojene är det jöder som vänder sig där. Det är inte så negv som det är därför att vara. Men det är det här som gör att det här vänder sig till herren. Och Paulus säger, är själv är döm. Är äkta av er. Äkta av er, ursäkta med er. Är slapp på i. Tui att det är för troarlägena. Eisen nu i tuin som är nu är en trångdant och i det i 2016 är en lived av jöden som är vänster till herra. Vi känner det inte, men eisen nu är det jöder som har vänster till herra. Ja. Men det här måttet för troarlägena. Det här kunde inte två i halta upp av traditioner. Det hjälpte dem inte. Så är det ett annat i Heben och det är om oljeträd. Oljeträd är allan ratten. God är allan med dem och så skulle det till gammal och skulle det till finns ju första bå och på att släppa på i. Där finns det här. Samkommande börjar i vid Ursäkts folk. Samkommande var jödisk först och nekva åren. Och så säger han att vi som hettningar och ånger lyfter allt av det här som vi låg som förr. Bara för göter. Så vi är gråer sett. Vi är nästan kommer på en konstig amada kan man säga. Men vi är fullkomliga i Kristus etiskt. Ja. Men vi är inte rejboken här. Göterna kunde rejpa sig. Åh ja, Gud var så god i åken och han fyllt för efter Abraham och så efter. Vi kunde säga det här. Aj, inte. Inte alltså. Vi är gråer sett här bara inte.
Träje är, alltså i den förstånd, träje gör ett sjön till Herren. Han tar sig om vår träje. Det här är som gett, men jag som förstånd den här bara inte. Träje är gödiskt. Vi tar sådant på i. Herren är göd. Apostlarna var göd där. Finns det samkommande? Det är ständigt vi tryggt in i här, vi vet inte hur högsan är, men åttast. Och så är det samkommande som röster som är så fräckare att det är färre att det är göd någon och röjna att bara fyra dammån. Vi är och lägga boskapen i tjattammån och utflottningen och allt det där. Ja. Det kunde vi inte. Vi måste ej mjuka bara godtaka att Herren ont i ögonen ser på poj, ser på parst. Men en dag så släpper göden ordentligt på. Och så en dag, ta väntor allt och ställer vi. Men i öden landen säger Herren skulle två parter vara tunder och ge upp andan. Bär treingren ska vara efter. Två parter för tjejt i Trondheim. Bär treingren vara efter. Hända treingren ska det läta ganga genom elden. Det kommer upp och leva alla roläggarna och det här vilja som förganga fyrs under Trondheim. Jag ska rensa han, hända treingren. Som silver vill rensa och röjna han som god vill röjnt. Tej skulle akadda namn mot. Jag ska bönhöra tej. Jag ska säga. Nu släpper jag ordet att säga det. Tej är folk mot. Ödsom. Alla samfällda treningar nabbant. Tej är folk mot. Och så skulle tej säga. Vänta till att vi säger. Herren är god mot. Det kommer en löda tag. En tog i ui. Gödarna kom alltid till sin rätt. Och det var en familj med över familjen till hemma som för över hövdingen i hesen hemma. Det var Jesus Kristus själv. Jag vet inte om sjön var på annars år för att vara då. Men det var för att vara snett till hemma. Vantryggande som ett av era folk att skruva för sjön var på någon. Och så, ja, vi tar tynder ur Jerusalem. Kongo Konka är just kom fram paddeln och han för att det var. Jag vet inte, alltså. Kostar vi, men kostar sig alla hemmen för Asana, heter han. Som vill ha och spotta och vill inte, jag vill gå till, nu är han kom natter. Er, två sättningar, välgörande sättningar, säger man, är öjliga viktiga. Ta ut och läsa Bibeln, lät Israel vara Israel. Och nummer två, halt det till sammanhang. Ta ut och ge till det här, så blir du flyktor. Så enkelt kan det vara. Halt det sammanhanget och lät Ursa släppa vid Ursa. Alltså man i utskriften tar det ständigt Ursa. Jag säger att det här verset kan lata bra. Ursa är gods. Det ständigt inte. Ursa är gods som är antalliande Amerika också. Det ständigt inte. Men öjdenliga böcker skriva på handen om den. Det är Ursa är gods. Det är Ursa som är god i kart. Som god älskar och som god i attlan vid. Så lät Israel Israel och halt till sammanhang. Det var Israel som fick lyft om Kanans land för en 3000 år sedan. Mer än det. Och det var Israel som kommer att råa i Kanans land igen. Samma Israel. Det var inte bra. Det var inte andra det gör till Italien eller också. Nej, det är stadigt Israel. Så, nu blir det öjla stort här. Men i vanlig som jag säger att det är bara en tugga som ligger under gåmannen, spegeljande för att få en smatchen in och utläggning till skriften. Och att det har varit en karst. Ja. Tack Herre för det året som du har givit. Och tack för att du skriver i det så som du skriver i det. Vi fick det och skriver en form. Att det inte blev någon ära matar som land kring heimen har sendt signaler och tog in sina medlem vid trummon och till inte så klart eller vi så som det var en liten stein som det har haft upp i Asra för att minna sövna eller smoksignaler, eller smoke, ja, röksignaler
Och allt det här som hemma brukar med tack för att du skriver det här nio. Så vet jag att det är akkurat så som du attlade. Jag på grund av det här älskar ordet och vill jag ganga in för det som jag säger. Ligga mycket kvärt i underhållet. Tack för det säger, kära som är här. Jag ber så innan jag firar det här. Jag tar en del att det är hitta i källarvärlden att jag kunde glädjas i livet som det är ofta samman med här. Färerna samman med här, herre jag tar. Upp alla bödnsynne och i virring för året och innan. Vi Jesu dyra bara namn i Amen.